Detta kapitel kommer att handla en hel del om koordinatsystemet. Så vi börjar med en repetition om ni har haft det förut, men det skulle jag tro att ni har haft. Jag har ritat koordinatsystem här nu. Och i koordinatsystemet så finns det en x-axel som är den horisontella och en y-axel som är den vertikala, eller lodrätta. Så då har vi x och y-axel. Mitt i där finns origo. Kan vara bra att känna till. Det brukar komma i en del uppgifter också. Och där är både x0 och y0. Och i ett koordinatsystem så finns det fyra kvadranter. Där är första kvadranten, andra, tredje och fjärde. Vilka koordinater har de här punkterna A till D som jag har plockat ut? Så vi kollar på A först. Vi börjar alltid på mitten vid origo, 0. Och så sen ska vi kolla, man skriver ju så här till att börja med. Att man skriver x-koordinaten och så skriver man y-koordinaten. Vi börjar på mitten och så kollar vi vilken x-koordinat har den. Det vill säga hur många steg åt sidan måste vi gå för att komma till den här punkten. Vi måste gå ett steg åt sidan till höger. Då blir x-koordinaten 1. Hur många steg uppåt eller neråt måste vi sen gå för att komma till punkten? Vi måste gå 1, 2, 3 steg upp. Y-koordinaten är 3. Till B så måste vi gå 1, 2, 3 steg till vänster. Vi måste gå till minus 3. Och sen måste vi gå 4 steg upp. Om vi ska gå till C så måste vi gå 5 steg till vänster. Minus 5. Och vi går ett steg ner. Minus 1. Och till det så måste vi gå varken till höger eller vänster. Så då blir x0. Och sen måste vi gå 4 steg ner. Och det blir minus 4. Så det här skrivsättet har man alltid när man skriver koordinater. Parentes. Komma i mitten. X-talet först. Y-talet sen. Så de står alltid i bokstavsordning. X kommer före Y. Om vi då istället vet vilka koordinater det är. Om man har skrivit ut det. Och så ska vi markera det här. Vi ska markera E. Den har 2,4. Det vill säga X är 2, Y är 4. Vi börjar på origo. X var 2, vi ska gå 2 steg till höger. Y är 4, vi ska gå 4 steg upp. Där sätter vi punkten. Som blev lite sned. Så. Oj. E var det. Vi ska sätta in F. X är minus 5. Och Y är 0. Börja på mitten. X är minus 5. Vi går 5 steg till vänster. Och varken uppåt eller neråt eftersom Y var 0. Vi sätter punkten där. G. 4, minus 3. 4 steg till höger. Och 3 steg ner. I 3,0. 3 steg till höger och inte upp eller ner. J minus 2, minus 2. X är minus 2, 2 steg till vänster. Y är minus 2, 2 steg ner. Och K. 0,4. 0 är x. Inget höger, inget vänster. Men 4 steg upp. Och där sätter vi punkten. Klart.